cacao tree, avocado tree, coconut behind me, mango tree. Noni, with a lot of antioxidants and could cure cancer as well. These are related to calabash. You can't eat these, but these are used for drums and for cups and stuff. And then here we have in the first box is aloe vera. Now I'm standing under a breadfruit tree. No fruits at the moment. They can be used as potatoes. They were not original in Guadeloupe, but they were brought here to feed the slaves. And then we have the banana trees. Bananen är en av världens största örter. Den är alltså inte träd eller sånt, det är ett gräs. Och det här, de klipper av den där bananengrejen, för de skulle annars hålla på hela den där klasen och växa tills den kommer ända till marken. Men då finns det inte energi och sånt kvar för att liksom ge den näring som bananen behöver för att växa. Så man kan klippa av dem där och sen så kör man av dem och då kommer det upp en ny genast här bredvid. Här ser vi hur de har huggit av en när det var färdig. Och här kommer små växter upp bredvid. Det här lilla bäret är hårt och används för att göra smycken och sånt. Kommer från trädet här ovanför, som heter Shivas tårar och har koppling då till Indien. Men hit i Guadeloupe så då efter slavupprorerna så när de inte blev fria och vägrade jobba utan bra lön så hämtades det ju människor från Indien för att köta arbete på plantager och sånt. Och där har vi liksom kopplingen till Indien och varför någon sån här finns här. Här har vi kakaoträd och där hänger till exempel en sån där. Innehållet där ska vara otroligt gott, lite sött, syrligt. Det som finns emellan de där bönorna som är innanför. Man öppnar den där som en kokosnöt i princip. Och det här bönorna sedan så sätter man i ugnen och torkar. Och då det här blir då riktigt bra så kan man laga sin egen kakao.